välkomna till nya episode av SamiZanji. Var är vi nu? I Landskrona. Varför det? Vi kan fiska på en båt. Det har ingenting med Pokémon att göra. Nej. Men kul ändå. Ja. Ankisen! Ankis! Ankis, pankis. Wow! Zoom, zoom. Pikachu med rolig hatt. Nu ligger ni bland fiskarna, eller på så. Ja, ni ligger ner och vi sitter och knäbåda. Kan ju vara den enda pokémon vi fångar av alla. Vet man aldrig? Ja, det är den. Ja. Jag trodde jag hinner. Nej. Åh gud, den här väger jättemycket. Ja, vi ska långt ner på botten och fiska torsk. Ja, försök. 7 days trick på en Pikachu. Nice! Strong, nice. Den får stjärna. Nu åker vi bort. Nej, kolla, han slog mig också. Slog mig själv. Mitt i vattnet. Ser ni oss ens? Det märker vi när vi klipper, men du behöver ju inte röra kameran hela tiden samtidigt som jag åker fram och tillbaka. Det verkar vara dumt. Åker vi för oss? Slog mig. Det är inte en vattenpokémon. Nej, inte Pikachu heller. Wow, nu gångar det. Annika tror nog blivit sjuk av det här. Ja, det kanske jag också blir. Jag tror inte jag blir sjuk av det. Det märker vi. Ja. Den där slugman vill inte vara med. Så får man vara med. Fiss. Ja. Hej! Fick vi någon pokémon i alla fall? Nej, jag tar inte den. Den når vi inte. Det är inget jättebra ställe att ställa kameran på, men det spanar alltså hur mycket som helst längs med denna. Nu har jag ju gått in i kullpixeln, så vi får se om det är kvar. Nej, inte för mig. Titta. Det tar något. Nej, ja, de här nyspanarna här är längs med. Det var både Pinnico, Clefairy och Bulbasaur. Nej, det var Jigglypuff. Nej, Clefairy var det. Tror inte samma. Jag tyckte det var Jigglypuff. Så om det kommer något mer, den har ju bara sån GPS-glitch nu för att jag har bytt in till inspelningsprogrammet. Jo, nu kommer det grejer. Så har vi spanat något också. Det var en Jigglypuff i alla fall. Jag jagar Pokémon på en fisketur. Jag måste ju gå in sen. Skulle man kunna göra det? Du som har. Spanar ingenting på fel. Men vi är långt från land och vi ser ingen land på... Jag har 5 internet, men man ser landet mycket på riktigt. Ja, en större båt. Både där och där. Ah, synd att vi missade den där pinnikun. Jag tror att det var en tid. Men här går väl olika rutter här som de brukar köra, så jag vill därför att spara också. Jag tror inte ens. Okej, jag vet inte hur långt vi ska köra. Vi ska ut mot V. Det är ett riktigt fint vatten. Nej, det är Grimer på Cycles. Kom igen! Inga Pokémons! Fast det går ju ut så kommer de spana av det. Nej, kommer de inte. Nej, det är lagom. Tror vi. Vi vet inte. Den är inte alls lagom. Nej, vi chillar. Larvitar och Ursaring. På havet. Ja. Det är konstiga spawnpoints nu har ni egentligen. Precis som denna vinkeln är då troligen. Som ni ligger på båten. Ja, för att jag vet att det är mer. Jag ser oss till och med där. Mhm. Vi ska få plats med lite fångster på sidan också. Yay! Fick du en med pineapp? Oh yeah. Nice. Ja. Yeah. Du har inte Tarantar så det är ju jättebra. 52. Rocksmash stomp. Jag har också ändå tagit en Larvitar, men jag sa den inte. Strong är okej ändå, men det är inte... Åh, vad fett bra där! Vad fett! Det är pokehype! Kul! Counterplay rough. Den var också strong. Nice! Ah, jag missar Larvitar. Kolla vilken sighting till Vulpix och Sancho. Vad fett! Åka bort! Oh yeah, dude! Och Nina Female och Pidgey och så. Ja. Hej! Nu är det bara Wobbuffet, Central,
Och Havet levererar. Men de spanar ju aldrig när vi filmar. Tänk sig, du. Bara en sån sak. Den var inte så stark, men en ack så rolig. Sen man får lite kilometer också, för klart det är inte så fort. Så att det ändå spanar liksom. Perfekt, om det ändå inte ska fiska, bara vänta på att vi kör fram. Tänk att ta en regionspecifik ut och bra. Det är väl regionspecifika. Visst inte det där? Nej. Nej, du tar med en pass. Vi fick en liten Magikarp i alla fall. Eller en Remoraid. Nej, det är fan. Det är mycket middag, Sammy. Vad en ful fisk. Stor men ful. Oj. Så då var vi hemma från lite fisk. Vi fick köra någon form av outro. Det fanns en jättekonstig episode. Det blev det ju ändå. Det var lite annorlunda. Vi kom hem därifrån med två stora fiskar. Så det var ju nice. Och det spanade Pokémon. Så nu spelar vi inte Pokémon sen när vi väl fiskar. Jag kollade då och då och det var igång. Jag tror jag fick. Jag kan kolla hur många kilometer jag fick. Det var på 4,5 kilometer mina 10K. Och nu är de på 6,1. Så att vi fick ändå en hel del kilometer bara att åka båt. Och vad har vi då fångat? Så här, vi fick ju en Larvitar, vilket är helt sjukt. Ursaring, lite vad som helst. Skseto, Shinshu, Nidoran, Pikachu. Det blev inte jättemycket i och för sig om man ska vara sån. Men, ganska så mycket. Ja. Jag kläckte faktiskt en 100 igår. Och nu börjar Legendary smyga på oss snabbare än vi tror. För de här testraiderna som gjorde i San Francisco nu syns både i Stockholm och i Lund. Så att det testas för fullt. Men Houndoom är faktiskt en riktigt bra kontring mot en del raidbossar, så att vi ska telefonen vad vill, evolva en sån. Och så ska vi prata om kontringar till raidbossar imorgon, tror jag det blir. För att det är inte lönt att göra så här en på en raidboss-guide heller riktigt innan de har kommit, tror jag. För att först och främst ska vi faktiskt besegra dem innan vi får dem. Vad lång dab, Sammy. Mm. Så här kommer en Houndoom, och det är två Dark Moves man vill ha där främst. Och vi har bästa poäng redan. Nej, sluta! Nu kommer någonting att ha och under tiden, jag kanske inte ska börja för den är klar, det verkar vara dumt. Houndoom! Så cool, så bra. 14-28, Firefang, Fireblast, det är ett bra eldmoves, men det var inte det vi ville ha. Strunt samma! Tack för den episoden. Ja, kommer vi tillbaka med en ny episod imorgon, troligen. Vet man aldrig. Ni får ha det bäst och bli jätteglada om ni prenumererar och ger en tumme upp och ja, kommentera och allt det där. Så syns vi här snart. Ni är bäst. Hej då. Grishype. Grishype.